slår, ljuset tänds, det är dags att springa in. Vi ska visa att ni ej har något att hämta. Detta är vår borg, ni får vända hem med sorg. Tillsammans tar vi guld med Sävehof. På lördag är det Sävehofdagen här i Partille Arena. Det bjuds på massa oroliga sportlovsaktiviteter, bland annat fiskedamm och lite speed shooting och massa annat skoj. Och självklart så är det två elitmatcher också. Vi herrar spelar först och sen efter oss spelar damerna. Vi hoppas att så många som möjligt kan komma hit och njuta av aktiviteterna och stötta på detta. Tillsammans tar vi guld med Sävehof.